Hej alla tittare. Mitt namn är Mark. Hej alla tittare, mitt namn är Pekka Rollalainen. Och det här är med mig idag är Markku Rollalainen ja. I Jedheng och vi kommer från norra Finland. Ja. Idag ska vi prata om vad fiske. Idag ska vi prata om fisk. Och hur den utrotas i norra Finland. Av björnar. Det finns flera olika sorters björnar. Ja. Det finns de bruna. De svarta. De rosa. Det finns olika stora björnar. Stora björnar. Det finns små björnar. Små björnar och mitt emellan björnar. Det finns sådana björnar som är varma. Kalla. Salt. vi ska prata lite om vad dessa björnar gör på fritiden när de inte jagar fisk. Ja. Om vi har filmat en björn som vi tror har roligt med annan björnen. Ja, det kommer här. Så bra, nu har ni sett det där roliga. Så de var roligare. Ja, de var roligt. Det brukar jag och Pekka också ha efter. Pekka är bra ibland. Vi tycker också att alla dessa dagis i Finland, de kan inte längre vara öppet på fritiden. Fritiden för att mamma och pappa, de jobbar. De jobbar för att fritiden. Ja, det är ja, Bamse. Bamse lite gott då. Jag och Marco, vi var aldrig på dagis, så vi bryr oss inte om dagis. Vi tycker inte ni ska gå på dagis heller. Dagis är bajs i hålet. Istället pratar vi om nya mat från länder. Ja, vad gillar du för mat, Marco? Ja, jag gillar, det finns olika, jag gillar mexikansk mat, jag gillar finsk mat. Finns jag gillar kaviar och yoghurt. Ja. Inlagd gurka. Ja. Nutella. Nutella. Det är tillsammans. Alltihop. Det är gott. Imorgon. Smuts på bordet. Smuts på bordet. Nu pratar vi om vad jag vill ha. Vad jag gillar för mat. Det är, jag äter när på morgonen. Jag kommer upp. Jag äter havre. Mixat med yoghurt, nej, spinat, över hos dig ketchup, spinn. Josef i negon. Ja. Marco! Jävla äckel. Jag heter Marco. Det var björn. Det är en björn i här i. Ja, det är det, ja. Vi. Jag får se vad du har skrivit. Du pratar ju ingenting. Du babblar och säger vi hela tiden. Ja. Olika tyger ska säljas i Kanada. Många nya frukter har kommit till Finland. Till Finland. Där vi har både nu äpple. Banan. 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 Abomajs. Bajs på en pinne. En man fick i förrgår bryta revben när han trillade med cykeln. Ja. Vad tycker du om detta, Markus? Ska man få cykla utan hjälp och bryta revben? En man. En man somnade igår. En man ramlade igår och bröt på revben när han var ute och cyklade med sin fru. Tycker du att man, när man parkerar cykeln, ska få sparka ner sin fru och knäcka revbenen på henne? Ja! Ja! Pekka! Jag tycker att det är jättebra, för cykla förstör miljön. Bra, för jag hade väldigt dåligt samvete från i förrgår. Socker kan vara farligt för barn, har man nu hittat här. Det var en liten pojke som drack energidricka. Valko Salkomaite hette han. Ja, han var 14 år, skulle börja i tvåan. Ja. Han köpte energidricka på rasten. På den rasten han rökte en cigarett också.
Men det var ingen riktig cigarett fick man reda på sen, för det var en hård joint med, ja, det är skitsnack. För övrigt, salt är inte längre en krydda, utan för det är nu granskat att man kan äta salt med sked och då är det maträtt. Så här i Finland kan man köpa slingpaket med salt i. I Finland? Ha? Finland? Hur är det, Pekka? Idag i Finland, i skogen. Ska jag säga till Bamse och sluta? Jag tycker det är skönt. Okej. Okay. Men idag i Finland, i skogen, en bil krockade i träd. Marco. Ja. Den här personen, Isa Likkalini. Jag kommer inte ihåg. Åsa Runkalainen. Igår kväll, mitt i natten i skogen norra Finland, Åsa Runkalainen sprang på i skogen då, vad han sa, och träffade en tjur. Vi blev våldtagen och slagen. Vad tycker vi om detta, Marco? Jag kan inte säga så mycket mer än att du drog armen i slemmet. Nej. Vad är detta? Ta den är äcklig. Ja. Ja. Det kommer inte så mycket mer på Gärdhäng idag. Vi får sända mer nästa vecka. Och då ska vi prata om älgjakt med machete! Machete! Ja! Det var mitt schema. Idiot!